Marie växte upp i en liten by utanför Ängelholm i nordvästra Skåne. Ett sånt här litet sömnigt ställe där ingen jobbar utan bara bor. Visst, där fanns såklart en skola och affär, men inte så mycket mer. I hemmet fanns det alltid musik, framförallt jazz. Hennes pappa var en fantast och spred gärna sin visdom till Marie och hennes syster. Hon lyssnade in sig på framförallt de stora jazzsångerskorna som Ella Fitzgerald och Billie Holiday. Men även Nat King Cole och de andra. Det gick till slut inte en dag utan att Marie sjöng för full hals. Så med i hennes öron samma inlevelse som de stora förebilderna. Det fanns egentligen bara ett problem. I Östra Ljungby, som byn hette, fanns det väldigt få jazzklubbar. Det fanns egentligen bara pappas skivspelare. Åren gick och för vart och ett av dem så kände hon att hon måste vidare till något större. Till en stad där det fanns musik, där man träffade musiker i varje gathörn, där man kunde jamma med vem som helst. Det blev Halmstad. Hon hade träffat en kille som hette Stefan som tyckte att hon kunde gott flytta in hos honom. Han var trummis och hade gott om kompisar att spela med. Han var dessutom inne på inte bara pop och rock utan även lite mer experimentella saker. Det gillade Marie. Visst, rock är ju häftigt och det finns jäkligt bra rocktjejer att ta efter. Men hon hade den där andra sidan också. Väl i Halmstad träffade hon genom Stefan en gitarrist och låtskrivare som hette Martin Sternhuvud. Han har också ett brinnande intresse för den lite finare så kallade artrocken. Det passade Marie perfekt. Tillsammans med ett par andra killar bildade de bandet Strul. Och precis som Stefan hade sagt så fanns det gott om musiker i Halmstad. Kanske inte i varje gathörn, men nästan. Det fanns även en levande teaterkultur med Maggan Ek, Björn Holmgren, Paul Frid och Ika Nord till exempel. Det fanns proggbandet Iselus Barne som spelade långa knepiga låtar likt Yes och Genesis. Lasse Demian sjöng visor på ett härligt rockigt vis. Och så fanns det ett band i replokalen bredvid som hade börjat röra på sig. De repade vansinnigt mycket, varje dag i stort sett. Och det gav verkligen resultat. Alla som gick förbi dörren till deras replokal noterade detta. En dag stötte de ihop i korridoren utanför och sångaren i bandet sa till Marie: "Kom in och lyssna, du måste säga vad du tycker." "Det låter jäkligt bra", sa Marie efter att ha hört några låtar. "Jag heter Per", sa sångaren, "och vi heter Gyllene Tider. Vi har tänkt över världen." "Så bra då", sa Marie och reste sig upp. "Lycka till." "Jag tänkte faktiskt göra detsamma", sa Marie och klev ut ur rummet. Per vände sig till MP Persson. "Var det där Marie? Hon som spelar med Sternhuvud och dem?" "Ja, hon ska vara jäkligt bra", sa MP. "Hon kanske kan få lägga kör någon gång", sa Per och stämde gitarren. Ännu fler år gick. Och visst fick Marie vara med på en del inspelningar med både Gyllene Tider och Pers soloprojekt. Men hon ville mer. Hon ville prova sina egna vingar. Bandet Strul hade släppt en singel med det kryptiska namnet Giaio. Men antingen var titeln för konstig för skivköparna, eller så var inte världen mogen för Strul. Kanske lite av båda. Martin Sternhuvud och Marie lämnade Strul och startade Mammas barn istället. De fick skivkontrakt och spelade in ett helt album. De gamla gyllene vännerna Anders Harlin och Micke Syd Andersson hjälpte till med bas och trummor. Inte heller denna skiva ville lyfta mot stjärnorna och frustrationen växte allt mer. Hon kände själv att hon hade mer att ge. Men vad? "Ska jag?" tänkte Marie. Nej, varför skulle han vilja det? Men hon tog mod till sig och ringde till Lasse Lindbom uppe i Stockholm. "Ja, tjena, det är Lasse", svarade han. "Hej, det är Marie Fredriksson i Halmstad." "Nej men tjena, vi pratar just om dig." "Gjorde ni?" "Självklart. Du, det är så här, vi gillar dig och vad du har. Utstrålning, stjärnpotential, ja, och så en jäkla pipa också såklart", sa Lasse på sin renodlade stockholmska. Det är alltid lite läskigt att prata med stockholmare, tänkte Marie, men fan sig. "Ja, vad pratar ni om då?" "Ja, alltså grejerna som du har spelat upp och det vi hör, det är jäkligt intressant. Du är inte sugen på att komma hit så vi får testa att spela in lite?" "Du menar en soloplatta", sa Marie. "Sakta i backarna. Vi börjar med att spela in så får vi se hur det blir med ett skivkontrakt. Sånt där bestämmer inte jag, men jag har en del att säga till om trots allt." "Vad säger du? Kommer du?" "Självklart. Ska bara borsta tänderna och köpa vinterstövlar. Det är väl kallt där uppe i Stockholm." "Visst. Sibirien och hela det köret. Kom hit. Inte nu på måndag, men nästa så testar vi lite."
Hur det gick? Stormsuccé. Eller efter stormen succé om man vill vara lustig. Maries 2 första soloplattor tog över Sverige fullkomligt. Plötsligt så var Marie på var och varannan läpp. Unga tjejer drömde om att vara Marie. Unga killar drömde om tjejerna som ville vara Marie. Kvinnor ville vara Marie. Och deras män tyckte att de kunde försöka det någon annanstans än i hemmets lugna vrå. Alla sjöng med i hit efter hit. Marie hade gjort det. Hon hade gått den långa vägen och lyckats. Hon var etta i hela Sverige. Då ringde telefonen. Hej, det är Per Gessle. Har du tid att ses över en kopp kaffe? What's she like when she turns around to kiss you goodnight? When she wakes up in the morning by your side. What's she like? What's she like? The yellow moon or the deep blue of the sea? Do you feel the same way you did when it was me? What's she like? Oh, I've been holding on, I've been holding on.